O Felipe! Måste bli arg. I den röda ringhörnan. Tio
Sista nu Filip, kom. Jävla Filip. Men Filip. Sista nu Filip. Kom igen! Kom igen, dra ner! Klä huvudet! Där! Klä huvudet! Fortsätt dra ner huvudet! Kom igen, Filip! Ni! Bra, Filip! Bra, bra! Där! Ni! Kom igen Filip! Kom igen Filip! Kom igen, han är trött Filip! Filip han är trött, fortsätt! Vaka Filip! Ingenting! Kom igen! På direkt! Yeah.
resa den tjejen som lockade upp fyra bullar för första gången. Vinnare i ring nummer 1 med domarsiffrorna 3-0. Jaha!